Johanna, tillbaka från landslagssamlingen här med två landskamper i benen. Mm. Vad är dina intryck så här dagarna efter? Ja, det var jättehäftigt, verkligen. Att äntligen få spela i den gula tröjan, det är verkligen något speciellt. Något jag har drömt om väldigt länge. Så det var en riktigt häftig upplevelse. Var det någonting ungefär som du hade förväntat dig där, eller var det något som du kände att det där hade jag inte räknat med? Alltså jag visste att det skulle bli tufft, att det är riktigt tuff nivå och att möta andra, alltså landslag. Så jag var lite förberedd på det, men det är klart att det blir väldigt speciellt när just matchen sätter igång. Att det är en väldigt hög nivå. Ja, mot Island så kom vi in då i andra halvlek där och som jag tyckte gjorde ett pikt inhopp. Var det så känslan också för dig att, när du kom in där? Ja, jag kände mig väldigt pigg. Det var väldigt mycket nervositet och adrenalin också. För det varit ett väldigt abrupt inhopp eller vad man ska säga. För det var en tjej som hade en känning i baksidan. Så då var det en väldigt snabb uppvärmning och ja, då är det lätt att pulsen stiger ännu mer. Ja, okay. Men jag kände mig pigg och det kändes som att jag kunde bidra lite med energi. Och då mot Norge sen igår var ju det, ja? Ja, precis. Så då var du med från start. Ja. Och hur var det då? Då var det lite mer kanske att man var förberedd på det i alla fall? Ja, då fick jag ju där lite tidigare då, så jag kunde förbereda mig på ett helt annat sätt. Absolut. Ja. Så jag tyckte väl... det är långt ifrån den bästa matchen jag har gjort. Och lagmässigt också. Vi känner att vi kunde mycket bättre än vad vi presterade. Och det är alltid lite synd. Sen finns det många bra delar att ta med också, självklart. Ja, det var lite som en träningsturnering kan man väl säga. Ja, precis. Men det är ju inte så långt kvar till EM-kvalen nu. Så det var verkligen det sista innan. Så det är inte långt kvar. Och du spelar ju normalt sett i Lindö, här så spelar du ju på mittbacksplatsen där, ja. Och här var du på vänsterbacken. Och ja. Ungefär så som du hade tänkt där också, var lite skillnad då? Nej, jag var faktiskt beredd på att hoppa in på mittbackspositionen, eller högerback i värsta fall, eller vad man ska säga. Så vänsterback var jag inte förberedd på. Hade inte läst på fasta situationer eller något på det, så det var lite rörigt där ett tag, men... Men hur var det då? Det är mycket att mata in med inlägg. Ja. En del mot Island där, så att säga. Och ja, precis. Bra, ska säga, framåt där. Ja, det blev det ju. Lite tränade jag faktiskt på det. På en träning tror jag det var. Så lite hade jag kommit in dit. Så det var väl tur det. Kan vi säga. Man behöver ju träna sin... Alltså, vänsterfot lite mer. Men du var kvar på backplats i alla fall. Det var detsamma. Ja, precis. Ja. Men nu är det ju som du sa då, kval som väntar. Och en trupp ska tas ut här om... Två, tre veckor typ. Två, tre veckor, ja. Vad har du för förhoppningar att komma med där då? Ja, det är klart. Jag skulle vilja komma med. Verkligen. Sen är det riktigt tufft. Det är två spelare som ska bort. Alltså, det är bara 18 som åker med. Och sen just nu är det ett 0-2 läger igen då. Så det är möjligt att det är fler som kommer med därifrån också. Okej. Så ja, det blir tufft, men jag hoppas att jag ska träna som om jag skulle bli kallad. Vi håller tummarna. Ja. Lycka till. Tack.